Då har alltså första omgången av Allsvenskan 2023 spelats färdigt. De åtta matcherna ska vi gå igenom i denna video, se resultaten, se hur jag tippade med mera. Och i slutet av videon ska vi också gå igenom min fantastiska omgång i fantasy. Vi börjar med matchen mellan Malmö och Kalmar som jag tippade 1-0 till Malmö. Det blev också slutresultatet och första matchen satt jag alltså också målskytten i Kiese Thelin. Ja, vad ska jag säga om den matchen? Det är en match där Malmö är det bättre laget såklart, men defensivt såg det lite svajigt ut stundtals då Kalmar kommer på många farliga lägen, bland annat deras friläge där med Rajovic som borde sätta den på mål i alla fall, men gör inte det utan matchen slutar 1-0 efter en liten tvivelaktig straff. Jag kan väl säga att den är inte solklar, men jag blir inte liksom arg att den går igenom för att det är en kontakt som är ganska tydlig och Christiansen är precis som många andra fotbollsspelare i det läget smart och han har rutinen i det skedet, så jag tycker inte det är några snack om saken att det ska vara straff. Sen tycker inte jag som många Malmö-supportrar och många andra har sagt att den är solklar, det kan man inte säga heller för det är den inte, han lägger sig otroligt lätt. Men ännu en gång, det hade alla spelare i den situationen gjort och förmodligen jag också om jag ska vara helt ärlig. Men jag tycker ändå Kalmar visar stundtals att de har kvaliteter. Defensivt såg det ändå hyfsat ut också. Och nej, men det känns som att de kan göra ett bra år i år. Malmö borta är en av allt som ska tuffaste borta matcher för samtliga lag. Så det är ju inte en lätt match för att Kalmar åka dit och ta en poäng ens. Men det gjorde man förra året, inte denna gången dock, utan nu blev det 1-0 till Malmö som tar 3 poäng i första omgången. Djurgården BP var matchen efter och det är ju en match där Djurgården vinner till slut med 3-1. Är det bättre laget även dem? Här var också ett resultat som jag satte lite kaxigare kan jag tycka. Malmö Kalmar kändes ganska självklart att det skulle bli en 1-0, men Djurgården BP tycker jag är lite snyggare att man sätter faktiskt 3-1. Det är ju inget resultat som många kanske trodde på förhand och jag trodde absolut inte det. Djurgården gjorde sitt 3-0 mål, då kändes det mer som en 4-0 läge än 3-1 reducering egentligen, men BP får in ett mål efter, 3-0 är i matchens slut om man ska vara helt ärlig, så det är inte jättekonstigt att BP trycker på och får in ett lite turligt mål på ett sätt. Och Djurgården får ju också ganska turliga mål, första målet är ju solklar offside, ni som inte ser det, ni borde gå till Specsavers. Och andra målet är en dålig passning av Edvardsen som backen inte kan kontrollera för 5 öre, Wikheim är påpasslig i det läget och trycker fram fot och får in ett 2-0 mål, går in i halvtidsvilan, kommer ut i andra och gör 3-0 strax där in på, vilket är det snyggaste målet i matchen sett lite till också att BP har ganska dåligt försvarsspel, men det är fint spelat också av Djurgården, man ska inte ta det ifrån dem, men ja, det blev 3-1 där, helt välförtjänt seger, ingen förväntar sig något annat där egentligen. BP hemma ska samtliga lag alltså ska ta. Bayern Degerfors som slutade 3-1, där tippar jag faktiskt 4-1, så ganska nära var jag men satte inte resultatet, och om vi ska vara helt ärliga så under lördagen så var jag faktiskt 100% i när två matcher hade spelats. Jag tror inte det är många som kan säga att man var 100% i någon gång i Allsvenskan, men det var jag i två matcher. Sen gick det ut för. Och den här matchen såg jag faktiskt inte, det ska jag vara ärlig med att säga. Jag var barnvakt under den här tiden och kunde inte se den här matchen på grund av det. Och därför så vet inte jag riktigt hur det gick till. Jag har sett lite highlights, sett målen. Besaras första är ett klassmål, helt klart. Gravius andra, det är 1-1 målet alltså. Det är ju lite turligt att de får fram den där samtidigt som att det är ett bra Degerfors-spel som visar att de har mycket kvaliteter. Och Degerfors är ett lag jag tror kommer kunna göra mycket bra saker i Allsvenskan 2023. Så det var intressant att se att de ändå kunde göra så mycket oreda för Bayern som ändå gjorde. Därefter så återtar Bayern alltså ledningen och man gör det med bravur då nyförvärvet Jurkanovic tror han heter, gjorde ett väldigt fint klassmål. Det är ingen bombning, det är en placering som är riktigt hård och bra placerad helt enkelt, men vad jag har hört från alla andra som tittar på matchen så var väl inte han världsbäst utan det där var väl det bästa han gjorde den matchen och fick väl turligt en bra träff. Men någonting som verkligen var turligt var ju deras 3-1 mål som Joel Nilsson drar på och den styrs in där målvakten inte har någonting att göra egentligen. Det är ett opassligt mål och sådär, lite otflyt har de i Degerfors-lägret. Men vad jag förstått som Degerfors gjorde en bra match, Bayern gjorde en sämre match. 3-1 spelar inte riktigt matchbilden har jag fått höra också. Hemma mot Degerfors ska man vinna och att man gör det förvånar inte mig och övriga halvsvenska tittare heller. Så nu har vi alltså Norrköping Sirius som slutade 1-1. Här tippar jag 2-0 till Norrköping. Blev ju inte så, utan Sirius är ett lag jag tror kommer åka ut den här säsongen. Norrköping är ett lag jag tror kommer vara bra under våren som jag varit inne på mycket. Men den här matchen såg jag inte heller, för den spelar ju samtidigt som Hammarby. Så jag vet inte riktigt hur den här matchen såg ut. Men vad jag förstått det som så är väl Norrköping lite bättre, men det är Sirius som får in ett 1-0 mål. Den här matchen har jag dålig koll på faktiskt. Vad ska jag säga? Det är väl inte
en match jag tror Norrköping kommer att kolla tillbaks på och garva åt direkt. Utan det var en jobbig match för dem, 1-1 mot Sirius hemma. Det är inte resultat som jag tror att de är nöjda med. De möttes ju någon premiär för någon säsong sen då det också blev 1-1, minns jag. Det borde man kanske ha sett framför sig att det skulle kunna bli en liten skräll här då. Men Norrköping är, jag vet inte vad jag ska säga, jag vill inte säga för mycket för att jag vet vilka de möter nästa kommande match. Men de ser inte riktigt ut som de vill göra, och de måste verkligen få spelare som Sigurdsson, Nyman att flyga och verkligen få till sina bitar för att kunna lyckas den här säsongen. Får man inte det så får man nog nöja sig med en 8:e plats alltså. Göteborg och Värnamo, matchen slutade 1-0 till Värnamo, och det är ju ett mål som kommer i 92:a matchminuten av Marcus Berg. Och då tänker ju ni att Marcus Berg spelar ju för fan i Göteborg, hur kan han göra matchvinnarmålet? Jo, han nickar in den i egen bur efter en frispark från Värnamo som han på något riktigt snyggt sätt lyckas få in i mål. Och ja, det här var ju någonting som räddade min söndag lite. Det var ju en söndags resultatmässigt som inte riktigt var min dag så att säga, men det här var ju någonting som verkligen gjorde att man fick ett leende på läpparna åtminstone och kunde garva åt någonting åtminstone. För att det är otroligt kul att det är just, förlåt alla Göteborgs supporter nu, kanske bara så lite salt i såren här, men det är extremt kul. Det snackas om två situationer, jag har bara sett ena. Då målvakten i Värnamo får en extremt dålig touch. Det är någon i Göteborg-lägret som är påpasslig och kollar, ser det misstaget och springer fram. Sen så tacklar målvakten ner han i eget straffområde. Det är en solklar straff i min bok. Den är 100 gånger mer solklar än vad Malmös är. Och att man inte blåser på den, det är faktiskt helt sjukt, som jag ska vara helt ärlig. Det är många gånger i fotboll där målvakten kommer ut mycket längre och glidtacklar, och det blir oftast en frispark när det är utanför straffområdet. Men när domare förstår att det handlar om straffområdet så är de extremt mycket fegare. Men det är inte ofta man ser sådana där situationer heller, att det är en liten 50-50-duell också. De är ju på bollen ganska snabbt samtidigt och är där på plats. Och jag vet inte, men jag kan inte säga att det är svårt för domaren att se. Det är bara där han har kontrollen på, tror jag, hoppas jag. Nej, så där borde Göteborg ha en straff. Då hade matchen blivit helt annorlunda troligtvis. Så Värnamo, vad jag förstått det som, gjorde en bra match också. Så det är väl inte fysiskt gammalt att de tar 3 poäng där. Men det var någonting jag förväntade mig också. Jag tippade ju 2-1 till Värnamo den matchen. Så tecknet såg jag, men inte riktigt 1-0 vinsten, det gjorde jag inte. Ja, sen kommer vi då till Halmstad AIK. Halmstad som, vi kör en hemmapremiär här mot Gnaget. Gnaget som man också slog 2021 i den hemmamatchen. Och gjorde det via en hörna som Johansson styr in. Johansson som inte var tillgänglig denna matchen, tillsammans med sin mittbackskollega Baffo var de frånvarande. Och det var en central mittfältare och tredje mittbacken som fick ta det här mittbackslåset. Första målet ifrån Halmstad anser jag är ett extremt fint mål. Det är en passning som kommentatorn sa också, ytterback till ytterback. Ytterbacken nummer 17 i Halmstad får bollen, slår ett perfekt inlägg som såg, när han träffar bollen såg den bara, den här kommer flyga åt skogen. Men den dyker på ett sånt extremt fint sätt. Och vi har en vänsterback i Halmstadlägret som dyker upp där. 4,5 kostar den i fantasy. Jag var så här nära på att ta in han. Det som gjorde att jag inte tog in han var för att jag inte är säker om han kommer vara ordinarie vänsterback i Halmstad eller inte. Och jag kan säga så här, efter den här matchen kommer han att vara det. Så att jag inte tog in han svider lite faktiskt. Men han gör mål via en nick som går ribba in. Ett otroligt fint mål. Nu har inte jag koll 100% på alla mål som har gjorts. Bajens Djukanovic-mål kanske är det snyggaste vi har i den här omgången. Men jag skulle ändå vilja säga att Halmstads mål där, det är väl inte så snyggt så här att det är någon fint långskott eller sådär, men det är ett fint spel. Så jag skulle nog vilja sticka ut lite och säga att det är omgångens snyggaste mål. Trots att det är mot AIK så måste jag nog påstå det faktiskt. Sen så är det ju ett mål som inte är lika snyggt sett till hur försvarsspelet ändå ser ut i AIK-lägret när Halmstad är 2-0. Det blir en kontring, det blir en lång boll. Man ser klart och tydligt att det här kommer att gå åt skogen med tanke på att Milosevic ramlar. Vi har en Haliti som är vänster mittback som får springa ut till höger mittback med tanke på att Tihi är borta, Milo har ramlat, måste resa sig upp och hitta någon fin löpning och sådär. Så Haliti får ta den, vi
vilket öppnar upp det helt för Granat. Då Modesto är för långt uppe, Tihi är, jag vet inte var, Dotieno är ju helt långt borta liksom. Så det är ju en Haliti egentligen som är den som kan rädda det där läget. Men gör inte det, utan ett boll kommer in i Granat, hittar den ytan som han bör vara på och styr in ett 2-0 mål. Ett mål som är ganska enkelt faktiskt. Sen får AIK in en snabb reducering via Modesto där, nyförvärvet som gjorde ett fint mål. Bortsett från målet så tycker inte han eller övriga AIK-spelare var speciellt bra. Det kan man inte sitta och säga heller när man förlorar mot Halmstad borta. Inget ont emot Halmstad så. Jag visste att det skulle bli en tuff bortamatch, men att det skulle bli en torsk, det förväntade jag mig inte. Och att spelet skulle se ut som det gjorde förväntade jag mig inte heller. Att man kommer ut i en premiär och ser ut så där, det sänder lite jobbiga signaler faktiskt till kommande matcher. Men det är så här, Halmstad borta har vi alltid haft, AIK har alltid haft tuff mot, jag måste vara lite neutral här. AIK har alltid haft tufft mot Halmstad borta och det är enligt mig topp 3 tuffaste borta match tillsammans med Malmö och kanske Mjällby skulle jag vilja säga. Så jag drar inte jättestora växlar utav det här. Sen saknar också AIK en Fischer som kommer vara lite som Jordan Larsson var under våren förra säsongen. Den här playmaken som kommer göra mål men även assist och spela fram lite hockeyassist och sådär. Så han kommer vara väldigt nyttig. Och han blev ju sjuk här, kommer med mot Norrköping. Jag tror vi kommer få se ett helt annat anfallsspel av AIK i kommande match. Sen var också Gudetti och är förmodligen inte heller inför kommande match spelklar. Han har en liten skada vid vaden vad jag förstått det som sätter lite spöken i hans käppar. Vi får se lite vad som händer, men det är ju en riktigt ångestmatch som väntar på måndagen då ett AIK ska möta ett lika revanschsuget Norrköping. Sen kommer vi nog till det resultatet som bortsett från Halmstad och AIK jag är mest chockad över. Det är faktiskt Mjällby-Varberg. Mjällby som gör två mål som kommer via två långa inkast. Första målet tycker jag är extremt billigt. Målvakten bör göra ett bättre jobb i det läget. Men tänker inte klandra han för mycket. Det är klart att det är svårt att läsa av en sån där boll som flyger lite så där. Och sen gör de ett 2-0 mål som jag tror är offside om jag har sett rätt. Men det blir godkänt i alla fall. Och Varberg gör en stark upphämtning. En upphämtning som övriga lag, AIK, borde ta efter faktiskt. Om man hämtar upp 2-0 till 2-2 och gör det, ja, med vad jag såg sista under den perioden väldigt bra. Sen var Mjällby väldigt nära i slutet, hade mycket lägen och borde fått in en balja och avgjort den här matchen. Men Mjällby kanske var en liten, i samma här, man ska inte dra för stora växlar, men det är ett lag som kanske har för mycket ögon på sig just nu och för många förväntningar på sig, för att de är kanske inte så bra som jag och många andra tänkte sig defensivt. För att det är alltså första målet man släpper in där med, mot Varberg, det är Törnqvist. Vad gör människan för något? Men Varberg gör en extremt fin comeback och tar en poäng på Strandvallen. Det är någon poäng som jag tror att många lag inte kommer att lyckas knipa faktiskt. Elfsborg-Häcken är den sista matchen och det var ju en match där Häcken sett till hela matchen är rätt överlägsna. Elfsborg har sina perioder och ska vara helt ärlig så kanske det är 15-20 minuter utav 90 där de är bättre än Häcken. Annars så har Häcken ganska bra koll på lägena och sådär. Häcken är just nu otroligt bra. Att man inte har en Simon Gustafsson och kan man slänger in Romeo som i slutet av dagen blir också matchvinnare med sitt 2-0 mål. Det är någonting som sticker ut att man slänger in en, vad är 19 bast liksom, kommer in och ersätter en lagkapten. Det är, jag förstår inte riktigt hur det går ihop alltså. Vad Häcken har gjort senaste 2 åren som är så otroligt bra. Jag förstår inte riktigt hur den här utvecklingen har skett och hur de hittar de här talangerna och var de får allt ifrån. Nej, jag förstår inte. Och ni kanske undrar varför det inte kom någon reaktion på den här matchen. Och det kommer ni få svar på nu. Nej. Jag har inte tur med att Bernhardsson kan göra mål i den jävla bajs. Nej. Blir mål direkt. Vi har supportknollen i spelning idag, det var det jag visade lite där innan och det är därför du inte har kunnat reagera från start och att vi sitter på ett annat ställe också. Men nu gör Häcken precis när jag satte på allt här. 1-0, det är Sadik och de gjorde ett mål tidigare också som inte var offside, så det är ju helt rätt att de ska ha det här målet. Och det är inte roligt för fantasy, för där har många Sadik, jag har inte han. Min Häcken-spelare får vi ta Simon Gustafsson. Nej, han ska inte vara med, han blir skadad hela tiden. Ni vet, det är aldrig, kolla på det här, det har aldrig gått så dåligt för mig i en start på fantasy någonsin. Vad har jag? Nu Gustafsson är inte med. Rosengren är inte med. I Mjällby heller.
det kommer bli bättre med det laget. Så jag är inte jätteorolig så, men det är klart att det inte är jättekul att få. Och kommer jag få den här omgången och Mjällby håller nollan, kanske jag får 35-40 poäng. Det är ju jättedåligt. Nu får jag gärna kommentera om ni vill ha lite mer vlogg-relaterade såna här videos. Att man kanske gör, att det igår till exempel när jag inte reagerade på Bayern, Degerfors, att man ska göra en sån. Och sen slänga in den videon, eller den matchen, den matchreaktionen i en sån här video till exempel. Att man gör en liten, på måndagar till exempel när vi har de här inspelningarna, att man gör någon specialare typ. Får gärna kommentera, jag har lite planer på hur man ska göra. Jag kommer gärna, eller jag kommer förmodligen att göra de grejerna framöver. Så då får ni gärna gilla eller kommentera om ni tycker att det är nice eller inte. Bernhardsson! Jag lovar jag, Bernhardsson. Då stänger jag av, alltså. Då stänger jag av, då ger jag upp, alltså. Bernhardsson kommer gå ut skadad. Skämtar du med mig? Snälla Bernhardsson, för fan, res dig upp. Gymma bara lite. Vadå då? Fan pin. Ah, din mamma, han vred ju fan hela fotjäveln. Det är det här jag har varit rädd för. Det enda jag har varit rädd för med Bernhardsson, det är att han ska skada sig. Och det är, han reser sig upp. Ingenting har klaffat. Kanske Modest gjorde mål. Det var väl bra att om någon av dem skulle göra det, så var det kul att han gjorde det. Cornelius höll nollan. Det är det enda som har gått min väg. Resten har ju bara gått emot mig. Tappar de med Samuel Gustafsson, släng in Romeo, så har de för fan lika bra mittfält. Nej, inte riktigt, men alltså, han är ju hur bra som helst också. Han hade fått assist, Bernhardsson. Ja, vad kul. Nej, men senaste kvarten tycker jag ändå Elfsborg har varit jävligt fina faktiskt. De har mycket, eller fina har de väl inte varit. De har mycket boll, skapar ju inte jättemycket. De hade några farliga chanser där från de minuter. Romero liksom, mittfältan glider in och dribblar förbi hela försvaret. Det kommer bli mycket fantasy-snack här på kanalen framöver. För att det är någonting som alla spelar, tror i alla fall. Ni som inte kör fantasy får gärna kommentera det. I så fall tycker jag att ni har gjort en liten tabbe och sneat lite faktiskt. Nej! Värdat som jag assist, det kunde det bli. Ja, första halvlek är slut. 1-0 tecken. Dinner time. Oj, oj, oj. Jalle glider in. Åker Wahlberg ut, eller? Ja. Eller kvar. Du jobbar reaktion slash mukbang. Ja, så double. Tranberg, han är man ju uppväxt med. Han är fin. Älskar Tranberg. Han är helt okej, va? Ja, alltså jag får skada han en gång. Jag ledde ett division 6-lag och hans farsa var tränare för oss. Jag har ju känt honom sedan jag var liten liksom. Fick han inte följa med på typ såhär Falkenberg borta i Bayern. Kom han ner och tränade med oss. Så, februari, mars någonting. Han var så inåt helvete bra liksom. Det skulle sista vara så här. Match till 10. Han gjorde 9 mål och en ass. Men så tröttnade jag när han hade gjort så 8 raka mål. Han var helt dominant. Skulle jag gå upp i en duell mot honom, tryckte till en lite för hårt. Alltså vi är också polare i de här. Ja, så att då kan man ju liksom trycka till en lite. Misstajmade den där duellen så jävla snett. Jag golvade honom ganska duktigt. Halvkast stämning när han låg där nere och så var skadad. Vet. Han är ju tränad med division 6-lag, han är kontrakterad Hammarby-spelare. Ska vi ha lite double screen kanske? Double screen. Oh. Fina grejer. Och jävlar, 2-1. Va? Det var inte bra för alla som, ja jag är också en av dem som har två defensiva. Ja det har jag också. Oj, aj, vilken tavla av keepern. Ja, det går krur i år. Tror inte. Jävlar i sig. Ja, det är via BP tror jag. Ja, övre halvan nöjd. Efter igår. Så känner jag just exakt nu känner jag övre halvan nöjd. Topp 5, det är ju liksom god. Men du vet ju vad som kommer hända. 2-0 tors mot Norrköping. Har ett bra anfall. Ropar man på SM-guld. Tycker man är bäst i världen igen. Ja, som vanligt. Tänk den här, kryss mot Norrköping. Torsk derbyt. Alltså då kommer det ropas på Brännans avgång. Sån här Romeo. Vem är det? Det är någon mittfältare. Nu är Simon Gustafsson skadad som jag har i mitt fantasy såklart. Ja, också honom. Så då hoppar ju någon Romeo in som är hur bra som helst. De bara poppar upp de här jävlarna. Jag fattar inte. Alltså det tog ju halva säsongen att lära sig i Häckens lag. För man hade inte lärt sig en spelare inför säsongen. För man trodde att de skulle komma 11. Oj, Wahlberg 2-2! Vad fan hände? Jag här var lite orolig för Mjällby. De har fått lite för mycket hype. Och det är bara byta ut alla i fantasy. Ja. Vet du vad jag gjorde i stress och panik här nu? Nej. Tog in granat. Ja, du tog in den direkt efter. Ja. Så vi byter in för nästa jag har kört. Ja. Vad är det för mål att släppa in? Det är Anders Johansson trophy på den här också faktiskt. Fan, jag ska inte gå till Mjällby fällan. Helvete. Vad tror du då? Vänta. Ringer det här nu? Ja, det är Rygård, va? Muren. Ja, bättre än Dörmås, men... Ja, den där fiskbacken, den är så dålig. Vad har du för poäng hittills då? 23 inför de här matcherna. 23? 23. Det är riktigt dåligt ju. Och det är som pågår. Jag är uppe på 51 nu. Ja, det är snyggt. Bästa gubben nu. Längst bort. 2023. Ja, det är tragiskt. Så jag har kollat om AIKs match idag. Och så kollar jag på Elfsborg och Häcken. Det är på riktigt... Som att se två olika serier. Fan vad fin den är, Örjans Vall alltså. Ja, i sommar. Verkligen som att gå in i en lilla park alltså. Men det är ju också en ganska fin stad. Den är grym. Och här har Häcken en chans, vi kanske ska följa den.
Romeo gör det. Är det Romeo? Assist av Larsen tror jag. Fantasy. Lars Romeo. Är det Romeo som gjorde mål? Vem är den här snubben? Helt sjukt. Någon som alla på skolan borde köpa kanske. Ja, troligtvis. Ja, varför var det inte Sadik? Fuck Häcken. Kasta Häcken. Ja, efter att ha sett matchen igår så kan Häcken gärna få vinna guldet. För AIK kommer nog inte vinna det. Det kan jag konstatera. Ska vi gratulera Häcken till SM-guldet eller? Ja. Ja, det är dags. Ja. Ja, men efter den där titeln ska vi ju titta på något extremt mycket tråkigare. Nämligen min fantasy-omgång. Och alltså jag finner inga ord på hur dåligt det här gick. Alltså det är bland det sämsta jag sett. Här har vi alltså min omgång. 37 poäng får jag. Alltså jag mår dåligt. Alltså jag mår riktigt dåligt. Fan, det här är... Alltså jag ska sitta här och leka någon allsvensk maskin, sätter två tippningar, bara nu jävlar, nu kör vi. Och sen kollar man på det här och tänker att vem är jag? Hur mår jag egentligen? Ser vi det här så, ja, två av mina spelare som var i startelvan fick inte vara med, så de blev ju bänk, ersattes av Sjöstedt och Rajovic som var två spelare som fick 3 poäng, vilket är betydligt mycket mer än vad många i mitt lag fick faktiskt. Så ja, jag tackar väl och tar emot för det, samtidigt som jag tror att Rosengren och Simon Gustafsson hade tagit mer än 3 poäng, men det är bara jag. Det är Alhamlavi som är min sista bänkspelare där, är ju en spelare jag tror väldigt mycket på kommer göra målen, men han var ju inte start utan han hoppar ju in i den här matchen mot Mjällby och gjorde kvitteringsmålet. Så det är en spelare som jag i kommande matcher när Varberg har lite lättare spelschema, det är väl inte så ofta de kommer ha det, men när de möter BP, Sirius och Degerfors kanske kommer det vara en spelare som jag slänger in i elvan. Nej, men som jag sagt tidigare så satt jag under 3 dagars tid, 2 till 3 timmar på de här dagarna och höll på med det här laget och bara fiffla fram och tillbaks, tänkte hur ska jag lägga upp det här med. Jag måste vara ärlig med att jag har en plan fram till omgång 9. Jag har redan egentligen mina byten klara. Det här är ett lag som, kollar man min bänk inför kommande omgång, så är det en bänk som är starkare än majoriteten, om inte 95% av alla som spelar fantasy. Min bänk är väldigt stark. Jag hade liksom 2 Kalmar-spelare. De har inför kommande match liksom ett Göteborg hemma där jag tror man kan göra väldigt bra ifrån sig. Så jag har bredden så att säga. Jag har också spelare som inför kommande omgång kommer att kunna göra det bra. Jag är ganska trygg ändå trots att jag får bara 37 poäng. Jag är lite osäker på om jag ska göra det bytet som jag har planerat att jag ska göra däremot, men det får vi se lite hur vi gör. Varför jag inte valde Besara är för att det är halva spelet som har han. Såg att det är typ halva spelet också. Alla som har Besara hade han som kapten. Och jag är lite så här, älskar att sticka ut, älskar att vara den som inte gör som alla andra. Och därför valde jag bort Besara och tog Eriksson istället, som hade 6,4% tror jag det var när jag valde han. Då kände jag att han tar ju hörner, han tar ju frisparkar med mera, vilket han inte gjorde. Sen var också Mange enligt mig den bästa spelaren på plan i Djurgården BP-matchen och ändå bara få 2 poäng. Det speglar inte riktigt hans match, men han gör ju inga poäng så i sätt att måla sist, så det är inte jättekonstigt att han inte får något här på fantasy. Men att jag har Edvardsen som kapten, det är det som sabbar. Det absolut viktigaste när man kör fantasy, det är att man har en kapten som tar poäng liksom. Det är det enda, det är A och O. För då kan du ha en dålig omgång, men ta din kapten 10 poäng så får du 20 liksom. Det är otroligt mycket, alltså så otroligt avgörande. Och hade jag haft Besara istället för Eriksson, hade jag tagit 16 poäng mer och det hade sett mycket bättre ut. Så kaptenen är verkligen A och O. Men jag har en plan som sagt, det kommer bli bättre. Jag kommer klättra i tabellen. Just nu ligger jag på en 418 plats i Gracie-ligan. Och ja, fan vad dåligt. Det blir faktiskt Berisha såklart som blir omgångens segrare med sina 87 poäng. Jag räknar alltså med den som fick mest poäng utan chip, för att jag anser att det är mycket mer imponerande. Den här spelaren fick liksom 5 poäng mindre än de 2 som använde parkera bussen-chippet. Och hans lag är extremt bra. Och här fick han verkligen träff på en Besara, hade tur att Häcken höll nollan. Bland annat att Sadik gjorde mål, ett Wikheim, han valde helt rätt Djurgårdsspelare. Johansson i Mjällby gjorde ju mål. Och en jävla fin målvakt hade han också i form av Värnamos. Men som sagt, jag har en plan för fortsättningen i fantasy, så jag kommer nog vänta till omgång 10 tills jag blir riktigt orolig. Men ja, det var ingen omgång som går till historieböckerna direkt. Kommentera vad ni fick för poäng, vilken er spelare var som ni ansåg var bäst i ert lag och vilken spelare ni tycker jag ska byta ut från mitt lag. Så får ni ha det så jättebra, så hörs vi i kommande video. Klart slut!